Ja, du får skit för allt idag. Mm, och varför får du det då? Jag vet inte. För att det är din födelsedag. Ja, just det. Ja. Det så. Grattis. Nu vill vi att folk kommenterar om din födelsedag. Nej. Jo, det vill vi. Nej. Kan vi få 1000 stycken grattiskommentarer på våran video kanske? Oj. Ja, den här är inspelad några dagar innan, men ja. Kom med ett sent grattis till Thomas. Mm. Ja. När vi satt här och körde igång Far Cry 6 på PS5 och jag bara, åh. Ja, du... Jag har väntat på den här. Satt här och njöt. Jag njöt. Ja. Och det har varit en lite... Det har varit en blandad kompott, men mestadels bra. Mm. Det har varit en fantastisk resa, tycker jag. Ja, jag vet att du gillar det här väldigt mycket. Du har ju spelat Far Cry innan. Mm. Ja, vilket var det femman? Ettan spelar jag mycket. Ja. Men det är ju typ 20 år sedan, ja, 30 år sedan. Ja. Mm. Sen så spelar jag femman jättemycket med Joseph Seed. Ja, just det. För mig är han den bästa... Jag har ju sett Vaas och sådär, va? Men för mig är Joseph Seed en personifiering av ondskan himself. Han är så cool och bra och jag älskar den karaktären. Och då kommer vi ju som raskast in på Anton Castillo. Ja. Ja. Och det är ju Giancarlo Esposito som vi har sett i Mandalorian bland annat. Ja, och i Breaking Bad. I femman har vi ju Greg Brick som spelar Joseph Seed. Mm. Och jag tycker han är fantastisk. Mm. Bra skådis liksom. Ja. Antagligen så det här var det skådisar som inte har varit kanske alltså innan då, som inte har varit topp skicket. Nej, precis. Utan de har gjort lite någon film så här, men det här blir stort för spelbranschen liksom. Mm. Han som är Vaas, han är ju med i Better Call Saul. Alltså the prequel till Breaking Bad. Och jag tänker bara att han måste ha pratat med Giancarlo Esposito om att han tyckte att det var så bra. Och just så det. Är ju Giancarlo nu med i sexen. Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus. Giancarlo Esposito är en fantastisk skådis. Mm. Han ligger nästan på gränsen, psykogränsen liksom. Ja. Han har ett lugn över sig. Ja. Vi kommer komma in på det, men det är ju väldigt mycket karaktärerna som gör det här spelet. Det är väldigt mycket karaktär. Väldigt mycket karaktär. Ja. Du stöter på karaktärer hela tiden. Ja, så tyder det faktiskt ta det vidare i the main story, vilket jag hade problem med att göra. Du kom hit igår och jag berättade att jag hade spelat si och så många timmar, jag kommit dit och dit. Mm. Och du sa så här, fasen jag har inte kommit någon vart. För jag såg en stjärna där, en stjärna där. Ja, alltså, en låda där, ett race där, ett pickup där, en ny bil där, en billboard där. Om vi skulle bli jagade av en björn. Ja. Mm, och vi blir jagade, vi springer på en skogsväg du och jag så här, björnen kommer. Och jag bara, Thomas, sidequest! Du hade vikt av in i skogen direkt. Du är ju sån här att så fort du ser det minsta lilla blinkning till en sidequest, cue picture. Precis. Så fort du ser minsta lilla blinkning, då ska du dit. Ja, det blir lite så. Jag försökte i det här så försökte jag verkligen bara följa the yellow dot liksom. Men oftast är ju de typ 1000 eller 3000 meter ifrån. Och då, alltså, spelar man hittar saker på väg. Ja. Här är det då viktigt som en liten som en avstickare där man är intresserad av att hämta alla de här grejerna. Så kan man liksom inte ha kartan för långt utzoomat. Mm. Då ser du inte... Alla boxar och... Nej, du ser inte dem. Sen fick vi även... Var det Gold Edition? Jag tror det var Ultimate. Ja, Ultimate kanske det var. Mm. Ja, i vart fall. Och då fick vi ju lite cash också. Ja. Så jag gick ju in och köpte så att jag kunde se alla de här Libertad... boxes för 300 spänn. Jag vet inte, det var inte bra för mig. Nej. Att göra det. Jag ska säga, jag har inte gjort det. Nej. Däremot så hittade jag en, du vet man bribar soldaterna. Just det. Mm. Så då berättar de här och här och här finns gömda saker liksom. Mm. Men jag är med på vad du menar. Mm. Det här spelet ska sägas, det här är ju en open world. Mm. För mig så har det också blivit mycket så här att huvudstoryn kommer lite i andra hand. Mm, ja. Man kommer in på den titt som tätt så här. Mm. Men det kan bli så här... De skjuter in en cutscene.
Men det blir mycket så här. För mig så var det naturliga valet. Det viktigaste i hela spelet var att hitta Chorizo. Jaha, just det. Mm. Den lilla hunden som är lam i bakdelen och har en liten vagn. En liten vagn. Ja. Nice. Snigger och sausage. Supergulligt. Det här är världens mysigaste lilla karaktär som man kan få. Och i Far Cry har vi haft de här djuren innan. Amigos heter det i det här spelet. Ja. Pets. Amiibos. Amiibos. Ja, ja men typ. Ja. Och då börjar man med... Krokodilen eller alligatorn. Ja. Och sen så går man vidare till lite fler och fler. Ja. Tuppar som slåss och det finns allt möjligt. Ja, vi låste ju upp Oluso. Mm. Som en precis. Mystisk, hemlig liten panter här va? Ja. Hugo, min son, hjälpte oss. Mm. Supercoolt. Mm. Vi fick ju även i Ultimate Edition, som jag tycker var mycket roligt content i. Ja. Där fick vi även de här sista champagne och, vad heter din lilla metallhund? Det var K-9000. Ja, den här hunden är ju då tagen från Far Cry Blood Dragon. Ja. Vi får även i Ultimate Edition får vi med lite så här, kit. Man får med en schysst läderstass. Det är precis, och, så, och med Blood Dragon. Stass, du får ju se ut som en cyborg och, ja, och grejer. Ja, jättekult. Man har världens coolaste pistol, har du sett den? Ja, precis. Robocop. Ja, när du åker på häst. Man kan ju åka på häst. Ja, man laddar. Ja. Så håller man upp den så här, flyger magasinet in. Ja, och det finns även en sniper som ligger då. Ja, och när du rider runt på häst, va? Och drar din picka. För det enda du kan skjuta på häst är pistol. Ja. Jag älskar det. Ja, ja, men vi ska gå närmare in på storyn då. Vi tar det från början. Vad händer i början? Ja, i början. Manlig eller kvinnlig karaktär? Ja, precis. Jag valde ju manlig och du valde kvinnlig då. Mm. Bara för att vi skulle testa. Och jag spelar på PC, du spelar på PS5. PS5. Ja, det är ju den här Anton Castillo då. Mm. Och det är ju en... Han har ju tagit över landet kan man väl säga. Och det är slavarbete, bla bla bla. Det är för att ta fram Viviro. Ja, Viviro, precis. Som är något cancer. Som de säger är cancer. Ja. Cancermedicin. Ja, precis. Så det vet man ju inte. För att varje gång de skjuter med den här på mig så blir du skadad. Man blir helt... Man börjar hallucinera. Ja, så jag tror ju inte att det är det. Utan det är någon biologiskt vapen, såklart. Ja. Han är ju den. The Big Bad, såklart. Antagonisten. En riktig diktator. Ja, precis. Och han har ju en son då som han försöker lära upp och han är ju mycket mer empatisk. Mm. Han gillar ju inte det hans pappa gör. Så det kommer ju, vad jag förmodar, bli hans downfall. Fall. Ja. Mm. Det är en snäll liten kille det här. Ja. Han säger det, pappa jag vill inte göra det här. Nej. Och pappa säger så här, jo men nu måste du göra. Ja. Om inte du skjuter det här offret så gör jag det, men du ska titta. Precis, och han har ju de sedvanliga talking pointsen för en totalitär som, du vet, man måste göra så här för att det ska bli ordning och reda i ett kaosland. Mm. Det här är liksom den kostnaden som det krävs för att det ska bli ett bra land då. Mm. Så att de försöker... De vill bygga paradiset. Ja. De försöker ju sälja in den idén att det han gör är bra. Och jag tycker väl inte att det lyckas. Nej. För min del. Och sen har vi ju Libertad. Ja, Libertad är ju revolutionisterna då. Ja. Såklart. Motståndsrörelsen här. Ja, det är ju uppenbart inspirerat från Kuba. Ja. Ja. Det är väldigt... Det här heter Jara, det här stället vi är på. Och det är väldigt inspirerat av Kuba. Mm. Musik, vilar, allting. Ja. En underbar, fantastisk miljö. Ja. Det är väl det som de har lyckats bäst med. Ja. Jag önskade bara vara... För nu, sen längre fram så vet du att du kommer in i... Eller, det finns ju stadsmiljö, men de just så här, så långt som jag har kommit. Jag är kanske level 6-7, så 7-7 nu. Och det är inte så mycket stadsmiljö, det är mer byar. Mm. Men längre fram så blir det ju liksom täta byggnader. Mm. Och med alltså, vertikal också. Ja. Så att det är ju imponerande att de har ändå fått in alltså, djungelmiljö och stadsmiljö. Och bymiljö. Ja. Vi ska säga det, han är level 6-7. Mm. Jag är där någonstans också. Och vi har ändå spelat hyggligt mycket. Ja. Det finns otroligt mycket att hämta här.
Vi har ju side missions och vi har huvudmissions för att liksom stega framåt i storyn. Mm. Men mycket av det här flyter ihop. Ja, det är ju samma sak egentligen. Örn som det är uppdelat i 5 falanger, tror jag 5. Där det finns, vad heter det, 67s och en massa olika områden. Ja, revolutionärer som du ska få in i Libertad. Och då får du göra missions för dem och sen när du har klarat det så är de givetvis med i Libertad. Och sen så kan man även bygga upp en bas. Som var en liten överraskning för mig när jag kom in där. Jaha, man kan bygga outpost, ja precis. Mm. Och du kan även skicka ut Los Bandidos. Mm. Skicka dem på väg på missions i... Ja, som tar kanske en timme eller 2. Mm. Gör det i början, men sen kommer det ju givetvis ta längre tid. Och desto mer leaders och recruits du får, som folk som du räddar, du vet. Just det. De är ju med i Los Bandidos sen. Mm. Och de skickar ut på missions och så får du liksom massa grejer och sånt där, resurser och sånt. Du ska ju samla, förena Libertad. Så förena alla mot förena alla, liksom mot... Anton Castillo. Ja, precis. Han är ju rädd, det säger de ju också flera gånger, att han är ju rädd för den fria viljan, för demokratiska val, för fritt ord och så vidare. Så fort han ser någonting som han inte gillar, ja men då ska han krossa liksom. Och det här är ju klassiskt diktatorsnack liksom. Ja. Krossa allt motstånd. Hela utvecklingen utav karaktären egentligen är ju din gear och dina vapen. Mm. Du har inga skills. Nej, och det är ingen klar och tydlig level. Man säger så här, nu går du upp i rank. Ja. Men det enda som sker är att du får tillgång till bättre vapen och gear. Mm. Det är det enda som händer. Plus att du kan ju ta det. Alltså du blir, och vissa missions liksom. Ja, vissa missions. Och att du, för varje region har ju olika level recommendations. Så att requirements. Inte requirements. Ja. Du kan ju gå in, jag gick ju in i en 7a. Jag stod ju direkt. Och det var likadant på de 2 skeppen där. Det är ju hyfsat i början. Jag gjorde det på level. Skeppen är så bra. Ja, coolt. Ja, då var jag level 2 och rekommenderade att vara 4. Mm. Jag var nära på att klara det, men det var riktigt tufft. Mm. Så att man ska ligga jämnt eller kanske lite över. Ja, det är ju så här att man dör väl sällan, men man helar ju. Och det är lite intressant. Ja. Man drar ut en kula med en pincett. Mm. Man kanske, armen kanske ser ut så här och så bara när man helar. Eller så tar man helt enkelt cigarr och bara bränner sitt sår. Ja, massa sådana här olika. Det är väldigt grafiskt det här spelet. Och sen har vi ju det här som också är introducerat, det är det här Supremo. Den ryggsäcken som just man har. Det. Ja. Och den kan man ju också modda med massa grejer. Så det finns ju moddningar, alltså nästan för mycket mods skulle jag vilja säga. Det är ju det är alltså gear, vi pratar om gear. Ja. En ryggsäcksram som man typ får. Ja, så här, första är ju bara missiler, sen har du en EMP, sen har du liksom en jetpack. En healing bag. Och de har ju moddar, alltså det är ju egentligen bara granater. Mm. Men sen har du lite moddar, 2 ytterligare moddar som utökar din speed eller vad det nu är. Mm. Och sen på varenda vapen har du mod. Du kan gå in och till exempel slänga på en hemgjord jättefin ljuddämpare. Ja, precis. Som är gjord av typ tvättmedelsflaska och lite sånt där. Ja. Eller mjölkflaska eller whatever det nu är. Du har ju skins också. Ja. Och du har charms du kan slänga på dina vapen. Så det finns ju massa här att upptäcka. Ja, och bilarna är likadana. Jag menar, det finns ju hästar, bilar... skotrar. Hästarna kunde inte modda vad jag vet, förutom päls. Ja, alltså, ja precis. Men det finns ju olika hästar. Så ja, du kan inte slänga på kulsprutor på dem. Nej. Det kan det på bilarna. Ja, på bilarna, ja. Ja. Och jag menar, det finns ju hur mycket grejer som helst att samla på. Mm. Alltså, menar, det, ja, hur mycket som helst, nästan. Så mycket så att det blir överflödigt. I varje fall på moddarna. Vid ett tillfälle så bara, jag orkar inte gå in och min modda. Jag bara tar någonting som är bra, som är dyrt. Mm. Och så låter det bara vara. För ingenting är ju egentligen svårt. Så då dör du allting enkelt. Vi har ju också såna grejer som... Det som vi där hemma har lite tid på, det var ju springa runt och ta de här checkpointsen, militärbaserna. Ja. Det är som en vägspärr, till exempel. Ja. Du springer in där, du blastar alla.
och sen ska du skjuta ner en stor billboard, då har du liksom tagit den där checkpointen. Precis. Du har gjort om den till en libertad checkpoint. Sen har du även de här stora baserna, FNDs eller vad det nu heter. Ja. Där är ju, där får du väldigt stridsvagn. Ja, väldigt mycket XP får du där. Mm. Typ en 300-400. Det kan vara artilleripjäser och sånt. Ja, och han då, Juan, som du möter i början, han har ju alltid en sån weapons... weapons-gubbe som du kan uppgradera då. Det finns även sådana övergripande quests som är, som inte är de som du går till, utan sådana som bara ligger latent, som ligger passiva. Så du kanske ska mata någon flamingo och så får du en uppdatering. Och sen likadant med Juan då, du ska ju köpa alla vapen som han har. Mm. Och det gör man ju inte i början, utan det kommer ju bara ligga där. Fortsatt. Jag älskar Juan. Ja, det gillar han då. Ja, från första gången du träffar Juan i baren. Mm. Och Juan visar sig vara en slirig jäkel, va? Ja. Eller inte så, men han är lite speciell. Ja. Och när han frågade om Danny kan vissla. Ja, precis. Du kan inte vissla. Självklart kan jag vissla. Ja, så kommer ju... Guapo. Ja. Det är där man får träffa den här krokodilen Guapo. Ja, det är den första amigo. Eller Guacho. Guapo. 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 Mm. Jag gillar Juan. Han är med så länge jag har kommit. Så länge finns han med liksom hela tiden. Man träffar honom här då och då liksom. Jag tycker ju att här är det ju ett typiska, vad ska jag säga, Ubisoft-karaktär. Mm. Jag vet inte om ni vet vad jag menar med det, men jag låter det vara där. Alla är lite fräcka och har sina egna personligheter och de försöker avvika från varandra. Mm. Väldigt, väldigt tydligt. Ja. Det är ingen som är en vanlig person. Alla är väldigt, väldigt out there. Juan, han är väl den som sticker ut mest, som är lite så här, lite crazy och lite så där. Men jag tycker de är, jag förstår precis vad du menar, att de är lite out there. Mm. De är inte så modest som i många andra spel kanske. Nej, det är lite sådär, och de är mitt i en revolution. Allting är väldigt lättsamt. Och jag, nu vet inte jag, för jag har inte spelat väldigt många. Eller... Du har inte varit någon revolution? Nej, men jag har inte spelat ett fullt Far Cry-spel innan. Mm. Jag har inte gjort det. Jag har bara spelat halva fyra. Så här är det nog, skulle jag tro. Jag har ju bara spelat mycket av femman. Ja, men känner du inte att det finns en ton som är väldigt lättsam i det här spelet? Ja, men det är klart det är lättsam. Ja. Det är ju liksom, du åker runt och så är det kubansk skön musik. Och så bara tvärnitar du, fritar några gissl... Eller så här, fångar från en fångtransport. Och där kommer några fler soldater. Kommer du ihåg den mellanskvänsen? När Danny säger, I'm not a murderer. Vänta nu här. Vad var du sa nu? Det står, please don't kill civilians or unarmed people. Man råkar skjuta någon traktorförare. Jag skulle nog lägga Danny Rojas som en av de absolut värsta. Kallblodigaste mördarna i hela världen. Ja. Så det är lite sådär, man bara, okej, jag kan liksom inte ta det på allvar. Nej. Men sen är det ju det som slår mig mest. Och det tar faktiskt en tid, för hela den här början, den första ön, det spenderade jag ju timmar på. Bara för att liksom rensa den. Mm. Och sen när jag kom in till Stora, då är det ju verkligen det sätter fart. Då är ju alla de grejerna som låses upp. Alltså du får ju massa grejer, du får ju en bas, bla bla bla. Mm. Och det är då verkligen det tar fart. När du tar upp kartan första gången och tittar på din första ö, så är det stort. Den lilla ön är ganska stor. Ja, den är ju det. Det finns mycket att göra där. Du kan gå runt och bara plocka boxar med presenter i. Precis. Eller så här. Och sen när du zoomar ut och kollar på hela kartan. Det här är massivt. Ja. Och här... det känns som ett sånt, du vet, som... Ja, det är ett typiskt Ubisoft-spel. Som Watch Dogs, Assassin's Creed och som Far Cry. Det är liksom, jag vet inte riktigt vad de siktar på. Är det nostalgi, nostalgi eller är det bara upprepning? För då, alltså, här är det ju mer grejer i det här Far Cry-spelet än vad det har varit, vad jag vet. Jag har spelat fem, men jag vet inte om man har någon backpack eller om du har någon bas eller om du har så mycket moddar och amigos. Alltså, det finns ju massvis att göra, men mönstret är exakt detsamma. Det är ju samma typ av spel. Ja. Du får samma typ av gameplay i grunden. Ja.
jag kan inte, det var länge sedan jag spelade femman, så jag kan inte säga exakt var det skiljer sig så här. Men det känns ju som man känner sig hemma när man går in. Ja. Och du har pets, du har cheeseburger som en helt fantastisk stor björn. Mm. Du kan ta baser och så vidare va? Alla fordon, helikoptrar, flygplan, fyrhjulingar, allt möjligt. Mm. Det är ju då, utspelar sig ju typ, om jag kommer ihåg det, amerikanska södern liksom. Med Josef Seed och hans galna familj. Mm. Men det här känns så mycket mer. Det är samma sak, men det är så mycket mer. Och det känns, jag tycker att det här känns mer putsat. Jag gillar den här miljön mer. Mm. För mig har ju det här varit, jag har ju sagt att Tales of Arise har varit min game of the year. Mm. Och den här kommer nära. Mm. För den här är ett spel, som jag brukar säga, man kan bo i det här spelet. Ja, det är, ja, precis. Du kan... sen är det en annan grej som jag tror hade förhöjt min upplevelse. Det är om vi faktiskt hade kunnat spela det här tillsammans. Kan vi inte göra det då? Nej. Cross-generation? Ja, cross-generation, men inte crossplay. Och det hade ju varit så kul. Kan du tänka dig liksom, du hade den här Supreme och med raketen och jag hade liksom healing. Och du springer fram och vi har två amigos. Jag menar, det hade blivit dubbelt så roligt. Bland det roligaste från femman, det var ju när jag och min son spelade. Mm. När vi spelade femman. Bara, vad ska vi göra nu? Ja, men nu drar vi och gör det här. Mm. Och det blir väldigt lekfullt och det blir väldigt kul att upptäcka den här världen tillsammans. Så jag tror den här världen i har varit bra sexan hade nog varit jättebra lämpad för det. Jag tror du också, du har lite så betänkligheter med att det är lite Allan Ballan karaktärer och så här. Men i grunden så tror jag du gillar det här jättemycket också. Ja, alltså det är ju bra gunplay, det är ju en bra motor. Jag spelade på PC då, 38 var det en day one patch i söndag som man missade någonting. Och efter det så var det ju super. Max på allting, det spelar ju bra. Så det, man märker ju att det är top notch. Mm. Det enda buggaktigt jag har sett, det är den här konstiga kvinnan. Hon har halsen. Ja, jag vet inte om det är kan en inte bugg, säga att det är det enda. Det är ju massvis med sånt här i alla open world. Vi har nog inte stött på någonting. Vi har ju spelat det här mycket. Ja, men det är med hästen eller... Men det händer ju i open world. Det är ju bara upplyftande. Ja. Så att det är ju sådana här grejer som man i varje fall i början av ett sånt här spel förväntar sig. Ja, det har man ju vant sig vid. Ja. Så det är inte hela världen. Vi ska säga också att det här är ett ganska brutalt spel. Ja, väldigt. Det är väldigt, väldigt brutalt. Ja. Det är, man har ju dels där man i princip avrättar folk. Mm. Om du står tre stycken på rad och du smyger upp på en, så kan du bara trycka på, för mig är det W då, trycka bara framåt och så. Med kniv? Ja. Det är ganska brutalt. Väldigt. Man kör kniven genom huvudet rakt genom skallen, man skär halsen av folk. Så det här är definitivt ingenting man ska spela om man är underage. Nej, jag skulle visa på att det är hard 18 här. Ja, det är det. Ja. Nu är vi ju liksom... Ja, vi har kommit fram till att det här är blodigt och ganska brutalt. Mm. En grej som har varit svår för mig med just Far Cry, och många kommer säga så här, men gud vad töntig du är eller whatever. Men det är känsligt för mig. Ja. Jag tänker på det här med djuren. Ja. Att jag råkade avrätta en häst. Jag såg en tjur och så skulle jag titta på den genom mitt sikte och så råkade jag skjuta den här tjuren. Mm. Och du har såna här grejer som Tupfighter. Just det. Mm. Jag måste säga så här att det är lite känsligt, men det är Far Cry. Ja. Det där har varit med i femman, vad jag vet. Ja, alltså, djur kan man ju döda i vilket open world-spel som helst. Ja, men du skjuter en snäll hund till exempel. Men det kan man ju göra i alla. Så det är ju inte unikt för Far Cry. Nej. Men jag förstår exakt vad du menar. Cockfighting. Ja. Ja, den är ju... Det där är... Den är lite tveksam. Ja, den är... Ja. Men de gjorde det rätt. Det var ju ganska snällt. Så. Ja, om vi säger... Det är som fighting. Lite mer fighting-spel. Ja, det är som en Street Fighter. Ja, tecken. Där de... Och så KO! Ja. Och sen tar de upp tupparna här efter och de skakar lite på sig och klappar. Så det är snyggt gjort. Ja. Jag kan tänka mig att här kommer de få ta lite hit från djurets organisationer. Jag fattar det. Jag är extremt stor djurvän. Mm.
det är ett spel. Ja. Och jag går inte runt och skjuter hundar för rent nöje i det här, men det är en känslig fråga, men det finns där, så tänk på det att om ni spelar här att man kan få se lite grymhet mot djur. Ja. Hellre skjuter jag 100 stycken fiender liksom, en hund. Precis. Du har väl kört nu på, jag tänkte om vi går in lite som raskat här. Alla har ju sett säkert Far Cry 6 och hur det ser ut, hur grafiken är, men du har ju kört på 1080 och vi har förmodat 4K också, eller? Ja, på båda. Precis. Och jag har kört 1440. Mm. Hur tesar den på, för 1080 har jag ju sett. Ja. Det var ju smooth as butter. Det vi ser här i gameplay, ja, det är 1080. 1080-60, för vi kan inte capturea högre. Nej. Hemma sitter jag på 4K-skärmar. Mm. Rent krasst ska jag säga så här att jag tänkte inte ens på att jag satte mig på 4K. Nej. För att 1080 är så bra. Du har frameraten, det är väl i så fall frameraten som är liksom grejen. Men upplösningen, ja. Man tänker inte på det. Nej. För mig, jag skulle vara fine med att alltid spela 1080, bara jag har en bra framerate. Ja. Men det ser ju fantastiskt ut. Mm. Men hur var det då med 4K? Var det frameraten som tog en turn där, eller? Jag har inte tänkt på det. Nej, du har inte tänkt på det? Okay. Bra då. På PC kan man ju säga att du har 3080 hemma, så det är ett bra grafikkort. Och körde allting på max, bara för att. Och sen drog jag ner lite på detaljer sådär, bara för att det gjorde liksom ingen skillnad. Men det är RTX och det är DLSS och det är hela kitet. Ray tracing och hela sketen. Och då var det ju i 1440 i 90 fps eller 90, typ. På PS5 jag kan säga att det flyter, det är inga betänkligheter. Nej. Vi har spelat spel nyligen som har haft problem med framerate. Ja. Det här är inte ett av dem. Nej. Det här ser amazing ut. Ja. Ljudmässigt. Jag gillar gunplay-ljuden. Ja. Det var väl det som gjorde mest intryck på mig, tror jag. Jag gillar hela den här kubanska viben man har, om vi bortser från ljudeffekter som explosioner och gunplay och sådär, då är helt rätt att alla vapenljud låter bra. Jag fick ju gå in och mixa lite, märkte jag, för det var vissa ljud som var högre än andra. Väldigt, väldigt höga explosioner. Väldigt, väldigt hög musik. Just det. Ja, så jag gick in och nästan halverade musiken. Dra ner SFX-en ganska... SFX-en? SFX. Ja. Man fick mixa lite själv faktiskt. Mm. För det var inte... Soundmixing var inte bra. Var inte perfekt. Just det. Det finns ju ingen härligare känsla än att åka en gammal veteran amerikanare och lyssna på Despacito typ. Ja, det var ju massa sådana. Massa låtar. Massa... Du kunde ändra radiokanal i typisk GTA. Juan! I just hijacked the convoy. What should I do with it? Ja, det blir en liten respit där medan man är ute och fimpar och dödar och så kommer man in i bil och så. Despacito. Man bara, okej. Ja, men det är gött. Ja. Det är en god stämning här. Ja. Nu kanske det är en kontroversiell unpopular opinion. Eftersom jag inte har spelat, jag spelar 1:an och 5:an. Många säger väl att 3:an som är så fantastiskt bra, eller 4:an. Det är ju det mest att 3:an Vasis så älskad. Så ja. Men jag gillar den här verkligen. Jag kan nog förstå att Vas eller Josef Seed står ut mer som antagonist. Vi har inte sett så mycket av Anton Castillo än. Nej, han är inte med så mycket i början. Nej, inte så långt som jag har kommit. Och han är inte så obehaglig. Nej, han är mer lugn. Ja. Han är obehaglig på att han har ett lugn, men det är ju som man ser han. Han är ju likadan. Han är ju likadan här. Så här. Vi måste ta hand om det här. Han har ju det här, det obehagliga maffialugnet. Man har ju sett honom så många gånger i det här. Han är ju rubbad och sådär, men han känns ganska systematisk och han står inte ut så mycket. Det har vi ju sett andra karaktärer i Far Cry som gör, som är ännu mer out there liksom. Ja, Vas är ju det typ exempel, han är ju bara insane. Ja. Mm. Och det har vi inte här. Här är vi en lugn... Samlad person. Diego! Jag tror ju att det här, om jag skulle spela det här spelet, då är det ju well over 150 timmar. Ja, det tror jag. Alltså, om du ska... Om du ska tala side missions så är det typ jag får ju 2000 timmar. Ja, du vet, jag bara sitter och tittar och man zoomar ut på kartan och så bara... Blip, blip, blip. För mig, det finns två stora hits i höst. Om du inte spelar FIFA och sånt, det är självklara hits. Mm. Men för mig så är det Far Cry 6 och Tales of Arise.
Men vad tycker du då som slutord? Vad känner du? Jag önskar jag hade det där att spela med. Ja. Mm. Your buddy. Ja, faktiskt. That's it. Varför? Kom igen liksom. Ja, det borde vara en crossplay. Ja. För att man hade haft väldigt roligt här. Och vi är ju sugna på att spela story mode. Ja. Vi vill inte in så mycket och köra multiplayer, last man standing eller battle royale eller någonting sånt. Utan Nej. Vi vill spela äventyret. Ja. In och sno bilar, fiska lite. Ja, precis. Du vet, jaga krokodil. Ja. Så några kickback and relax, ta en bash. Men bra spel. Ja, det kan man inte säga annat. Gillar man Far Cry så gillar man ju det här. Det är absolut. Det här är en given del i er Far Cry. Tror du det här kan bli en... En av de bättre? Big money. Ja. För Ubisoft. Det tror jag. Yeah. Eftersom vi tycker så mycket om det här så tänker vi att någon annan måste få prova det här. Så att vi ska ju också ge bort det här. Mm. Vi ska tävla ut. Mm. Inte bara en vinnare utan... Det blir två vinnare. Ja. Och då får man välja mellan PlayStation 5 och Xbox Series X. Version. Ja. Och då får man ju skriva det då om man vill, vilken man vill ha. Och då är det ju Gold Edition och Standard som man har chans att vinna. Ja, så första prisvinnaren vinner en Gold Edition till antingen PS5 eller Xbox. Och andra pristagaren vinner en Standard Edition till antingen Xbox eller PS5. Ja, precis. Och för att ha chansen att vinna det här så måste ni ju gilla videon. Följ oss. Och sen ska man kommentera med bästa antagonisten. Ja. Och då tycker jag att det behöver inte vara just spel. Det kan ju det vara vad som helst. Ja. Det kan ju vara Det behöver inte vara real life. Det kanske inte ska vara så här, min chef på fritidsförvaltningen i Säffle. Det är ju kanske man inte behöver ha. Ja, det kan ju vara film eller spel. Ja. Men inga real life persons vill vi ha. Det är lite ja. Taskigt. Ja. Så kommentera med det så ska vi se till att någon lycklig vinnare, eller två lyckliga vinnare. Det är mycket tävlingar nu. Jösses. Jättemycket. Helt galet. Jag vet inte hur det ska hinna, men ja. Se till att ni också går in och kollar på våra andra videos och var med att tävla om ni inte har det. Ja, det är hur mycket som helst. Nej. Allt står i description, så läs där nere så får ni se hur ni gör och vad ni kan vinna. Ja. Amen. Ja. Mm. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det så bra. Hej. Hej.